Fringe Festival med Dylan Thomas International Literature Residency 7-19 juli i Tranås. 2014 är det 100 år sedan Wales mest internationellt kända poet Dylan Thomas föddes. I firandet av detta så bjuder Kultivera, Teater Jarmo, Populär Poesi och Tranås stadsbibliotek tillsammans med Write for Word in till ett internationellt litterärt residens i Tranås bland sjöar och stora skogar i Småland. Med stöd av University of Wales Trinity St. David ska sex författare från Irland, Wales och Sverige samlas i två veckor i en anda av interkulturellt utbyte, debatt och samarbete med bas på Tranås stadsbibliotek. Gå in på kulturresidens.se för mer info. Välkomna, hälsar Kultivera med medarrangörer.